sätta. Svaret är ja. Konstitutionsutskottets betänkande 12, valfrågor. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, valsedlar med mer. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Fredrik Lindahl med flera, SD. Dels till reservation 2 av Mikael Larsson, C. Bifalls utskottet, reservation 1, reservation 2. Jag finner kammaren bifallet utskottets förslag, men Sven-Olof Sällström begär votering. Kammaren har då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Bifalls reservation 1, reservation 2. Kammaren bifaller reservation 1, men Ulrika Heje begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Fredrik Lindahl med flera SD som motförslag i huvudvoteringen om konstitutionsutskottets betänkande 12.1. Röstar nej för reservation 2 av Mikael Larsson C som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 10 ja, 5 nej och 40 avstår. Kammaren har således utsett reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Fredrik Lindahl med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 40 ja, 10 nej och 5 avstår. Kammaren har således bifallit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag.